Ja, igår så var det konselj med kungen och med regeringen. Mm, och det handlade förstås om Sveriges nya prinsessa. Och jag förstår att ni är alla väldigt nyfikna. Och vad nu det här lilla barnet ska ha blivit kommer att döpas så småningom till. Och det är nämligen det som ska kallas, eller inte kallas, men heta Adrienne, Josefin och Alice. Och tilltalsnamnet ska vara Adrienne. Mm. Och sen vet jag att det är många som går och väntar. Vilket hon ska bli hertigina och vilket landskap. Och vi har kommit fram till, det tycker det är väldigt trevligt, och det kommer nu att bli Blekinge. Mm-hmm. Som då tror jag för första gången har möjlighet att få en hertiginna. Morfar har talat. Morfar till Adrienne, Josefin, Alice. Det var fina namn. Jättefina tycker jag. Jag vet inte, det var några som var upprörda över vad är Adrienne för namn. Jag tycker det var trevligt namn, ja. Och framförallt så är det väl kanske prinsessan Madeleine och Christopher och Nils val, vilket man väl får respektera helt enkelt. Vi har inte med oss kungen tyvärr på telefon, men däremot så tror jag att vi har med oss Blekinges landshövding Sten Nordin. Hur känns det här att nu äntligen har fått en hertiginna av Blekinge? Ja, men det är väldigt roligt. Jag hörde att statsministern sa igår att nu blir de nog glada i Blekinge, och det stämmer nog ganska väl överens med sanningen. Vad har du hört från de som du har pratat med från Blekingebor? Jo, men det har jag hört, och både hört och sett via media och lokalmedia och så här, att de flesta är nog väldigt positiva och glada över det här. Jag tycker det är en trevlig nyhet. Du, vad kommer det här att betyda då för Blekinge att man nu har en hertiginna? Jo, men det är ändå så. Nu har jag det senaste dygnet fått stå i många intervjuer och haft tillfälle att berätta om Blekinge och Blekinges alla fördelar. Så det är klart att det blir ett extra uppmärksamhet och extra flagga på Blekinge. Och det tillsammans med mycket annat som vi arbetar för att uppmärksamma vårt fina län bidrar ju till det positiva. Men du, det är väl tradition också att ni då skänker någon fin dopgåva till den nya hertiginnan. Vad har ni tänkt att det ska bli för något? Ja, vi har inte hunnit bestämma det än, utan det får vi nu grunna på ett tag. Men det är klart att vi ska hitta på en trevlig present, och såklart med en fin anknytning till Blekinge. Så det kommer att bli, men vi får fundera lite. Hertiginnan av Östergötland, det vill säga prinsessan Estelle, hon fick ju faktiskt en sagostig i Östergötland. Ja. Där har du ett tips. Det är ett tips, absolut. Vi får väl se vad det blir, och så får vi hoppas att det finns anledning för er Blekingeborna att sträcka på sig, och för oss andra som bor utanför Blekinge att få mer fakta om landstinget, länet. Ja. När ska du få träffa hertiginnan? Det vet jag inte, men hon är ganska liten än, så vi får väl ge oss till tåls. Men familjen är varmt välkomna när de känner att tiden är mogen. Jag anar att du kommer bli bjuden på dopet också. Och kanske hovet blir jättebra det här, men jag tror faktiskt att det är Tack snälla för att vi fick prata med dig på morgonen. Ja. Tack så mycket. Mm.